Och så ska jag plocka upp så jag kan dela med er. Alla nickar, vad bra. Då så hörni, då ska vi fortsätta våra frågor, eller era frågor, för det är ju era frågor det handlar om, och ni ska också få berätta lite grann. Ni är inte så många idag, utan vi hinner kanske lite mer, vi får se. Några har sagt att de kommer in lite senare, så jag får hålla ett öga på insläppen och vi kör igång. Det är en fråga nu som var så här: hur säljer man på nätet? Och den frågan kan man ju tolka på två sätt. Man kan tolka den som att man vill sälja sina böcker, noveller, produkter, vad det nu kan vara, i sociala medier. Och det har vi pratat lite grann om i tidigare inspelning. Och man kan ju fundera över hur man säljer rent praktiskt på nätet. Och då tolkar jag det som nätplattformar. Det är alltså fritt fram för andra frågor också. Och som vanligt så kan ni ju använda er av chatten. Det finns väldigt många olika saker. Och jag tänkte idag att jag ska, innan jag avslöjar vad jag tycker om mina idéer, så tycker jag att ni ska få berätta. Ni som har erfarenhet av att sälja i plattformar och annat. Kanske inte alla har. Men vad säger ni? Varsågod och skriv. Liten chatt från Katrin. Som säger, jag säljer via Facebook, Instagram, blogg, måste pusha böckerna rejält. Mm. Så är det ju ofta. För oss som har böcker till försäljning så kan vi ju lägga ut i sociala medier och på bloggen. Men vi kan ju också göra om bloggen till en nätplattform eller en säljplattform. Det kommer det fler eller det kommer inte mer. Den här frågan är väldigt komplex så att det kanske inte är så lätt. Jag kan avslöja att jag under flera år så hade jag en e-plattform på den gratis bloggprogramvara som man kan använda som heter Wix. Nu kommer något här, ska vi se. Tora pratar jag. Jag ska bara fortsätta av min mening här, ska jag läsa till honom. Jag hade Wix, jag har WordPress oftast, jag har haft en del andra, Joomla och en del andra plattformar till mina bloggar och webbsidor. Men jag hade Wix och jag har Wix fortfarande i några sådana här som ligger som inte används så mycket. Och på Wix kostar ingenting. Det är som WordPress som inte heller kostar. Men när det gäller att skapa e-plattform så får man ju ofta betala för programvaran eller annat. Och jag valde att lägga upp mina grejer i e-plattformen för Wix. W-I-X. Det kostar mig jättemycket pengar varje år. Och jag kan berätta att när jag sen efter ett antal, jag hade det igång ett antal år, för man får vänta med att folk ska hitta en. Men när jag gjorde statistik efter 2-3 år insåg jag att jag förlorar pengar. Jag lekte som ett såll. Så jag plockade ner den sidan. Och då kan man ju fundera lite grann på hur man ska göra istället. Och vi ska prata lite grann om det. Tora säger, mitt förlag och som är tillknutet ett distributionsbolag som säljer via Adlibris och Bokus samt en widget shop på förlagets hemsida. Ja, Tora alltså. Så förlaget är tillknutet till ett distributionsbolag som distribuerar ut till Adlibris och Bokus. Alltså nätbokhandeln. Och så förstår jag att du har en widget shop på förlagets hemsida, Tora. Och jag gör lite reklam på Instagram, Facebook och Twitter. Spännande.
Jag tänkte bara svara på den här frågan. Det finns alltså väldigt, väldigt många plattformar. Och för mig, det kanske inte alls ni har tänkt på, men för mig när jag valde en e-plattform så var säkerheten AIO. Det var det första jag tittade på. Och sen är det ju andra viktiga punkter som jag nämnde. Man måste tänka på budgeten. Alltså betalar man någonstans mellan 3 och 5 000 om året så måste man ju få in intäkterna, annars är det ju meningslöst. Men man behöver ju också en användarvänlighet förutom den här då säkerheten. Så att man vill ju hitta någonting som fungerar hyfsat. Och för min del så är det ju så att jag behöver olika plattformar och det behöver kanske fler än jag. Så en plattform som är väldigt lämplig för till exempel onlinekurser. Då har jag tittat på de allra flesta som finns på marknaden och testat och det är jättestora skillnader i kostnader. Jag har valt en som är ganska dyrbar men som fungerar klockrent. Väldigt, väldigt bra med en fantastisk support som heter Kajabi. Kajabis nya programvaror, de bytte programvaror och hela plattformen för cirka 2 år sedan tror jag det. I den finns det en säljdel också. Jag använder inte den, men det finns möjligheter. Sen finns det ett antal appar för e-handel som man kan använda till sina egna plattformar för webbsidor och blogg. Så har man WordPress så kan man bygga på med appar i den. Och sen finns det en hel del lösa stora programvaror. Här ser ni några av dem. Jag behöver inte ropa upp alla. Men det är liksom vad man kan förvänta sig. Men ni som undrar över detta. Vi ska tänka på att det kräver tid, tålamod. Det kräver kunskap och det kräver pengar. Vi lämnar den frågan och så har vi en annan fråga. Och den frågan är läsaren i fokus. Hur gör man för att alltid ha läsaren i fokus? Ja, mitt första tips är ju att man alltid tänker på läsarens upplevelse. Och när vi skriver någonting så måste vi kanske i vissa fall glömma bort oss själva och tänka på läsaren. Men då måste vi ju börja med målgruppen. För alla målgrupper har ju olika behov. Och nu tänkte jag då att ni ska få, nu ska jag hjälpa den här personen. Så nu ska ni få lov och vi ser om de kommer in. Men ni får lov att skriva lite grann nu. Hur tycker ni att ni ska göra för att få läsaren i fokus? Tora fortsatte på föregående och skrev då KHVC slutade med sin säljplattform. Försökte jag med en annan plattform men fick ge upp det då det var för komplicerat. Vuxna läsare av science fiction och fantasy är min målgrupp. Precis, och då måste man ju skriva för den. Och Katrin säger frågan om målgrupp och genre hör lite ihop. Absolut. Ingrid säger hur får läsaren i fokus genom att skriva så intressant och riktat till min målgrupp som möjligt. Jag vet att detta inte räcker för Monica men jag kan inte gå och tugga tuggummi på samma gång. Alltså skriva först och sälja sig. Okej, Ingrid, men det är bra om man gör det parallellt. Jag har tänkt mig målgruppen tonåringar och ungdomar säger Helena och jobbar på högstadiet så jag försöker lyssna mycket till deras perspektiv och det försöker jag tänka på när jag skriver. Precis. Och det är ju jätteviktigt hörni att ni verkligen funderar över deras upplevelser. Och det vet jag att många här i gruppen gör. Så det är en viktig bit. Min målgrupp, beroende på vilken genre, precis som du sa Katrin, vad jag skriver för någonting. Så riktar jag ju mig till olika. Jag menar, skriver jag en barnbok så är det ju det ena. Skriver jag en vuxen faktbok så är det till dem. Alltså det är väldigt olika. Så man måste tänka på det när man skriver. Och sen så kan man ju diskutera hur mycket man ska göra marknadsföring samtidigt. Givetvis.
Så då kan man ju komma in här på nästa fråga som är just marknadsföringen. Bland annat av debutboken som någon frågar om. Och jag tycker, och det är, jag är övertygad om att det är så. Och jag vet att många av er tycker att det är jättejobbigt. Att man måste göra det parallellt. Och det här har jag betonat väldigt mycket. Därför att det kan vara svårt att få köpt bibliotek till att köpa in våra böcker. Och det krävs rekommendationer på olika sätt. Och jag har en utbildning där jag betonar just parallelliteten för detta. Nu ska vi inte prata om mina utbildningar. Men vikten av att skriva och jobba samtidigt. Och det kan ni göra i små, små delar. Där ni när ni skriver samtidigt berättar det, till exempel i sociala medier eller på en blogg. Så det behöver inte vara så komplicerat. Mm. Nästa fråga som kom upp var just gällde perspektiv. Och det här med perspektiv handlar om genom vilken karaktärs ögon läsaren får uppleva det ni skriver. Och då finns det väldigt tydliga egentligen direktiv när det gäller perspektivet. Men mitt råd till allt och alla är att blanda inte i samma scen. Och nu skriver Tora här, ska vi se här. E-böckerna går bra att låna ut på bibliotek. Vet inte om det beror på genren. Mm. Alltså, det är ju lite olika det där vad biblioteken vill ta in faktiskt. Så att jag har haft några bokrelease på bibliotek och då har jag gett de böckerna. Men jag vet också att det var en av mina kontakter som meddelade mig här i början på året att de hade försökt få biblioteket köpa in en av mina böcker. För vi skulle byta bok och så skulle vi göra en recension för varandras böcker. Och det lyckades inte. Så att ibland så skyller de bara på att man inte har pengar. Så att man får fundera på detta. Tillbaka till perspektiv hörni, det blir lite rörigt idag. Att man inte blandar i samma scen. Jag har ofta fått av lektörer och redaktörer så har jag fått kommentarer bland när jag har blandat utan att tänka. Och så har de sagt, hur kan du veta det? Om vi säger att vi har två stycken vi har två stycken människor som pratar med varandra i en dialog till exempel eller i en scen. Och så skriver man i scenen att det här är A och det här är B. Och A säger si och så och B säger si och så. Det är okej så länge de pratar. Och sen så kanske man går över och säger att och A tänkte bla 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 och B mår inte bra av det. Och då kan man ju undra, hur vet A det? För det är A:s scen. Hänger ni med? Så det här är någonting som jag har jobbat jättemycket med. Alltså vem är det? Vem är det som äger scenen? Och hur kan den personen veta vad som rör sig i huvudet på den andra? Och jag hade ett sådant exempel just nu i min kommande roman Porten till friheten. Där lektören tog upp igen detta. Jag hade en scen där som handlar om en flicka på sjukhus. Och mamman blir ledsen och får en klump i halsen och kan knappt andas. Och då undrade liksom lektorn, hur vet flickan det? Så jag fick skriva om den scenen och det kapitlet utifrån mammans perspektiv. Linda säger, jag blandar ibland i samma scen kapitel med vilje och lektörer ändå tyckt att det kan fungera. Spännande, grattis. Ja, det är bra om man kan, men det gillar även du-form. Men det är klurigt att få till det på ett bra sätt. När det fungerar blir det riktigt bra. Absolut. Och då kan man ju fundera lite grann här hörni på vad är det för olika perspektiv vi har. Vi har alltså allvetande perspektivet. Vi har tredje person, han, hon, den det. Vi har jagets perspektiv och vi har ju också då duets såklart. Och
det finns lite variationer, framförallt på det allvetande, man kan säga flugan på väggen och lite sånt. Alltså lite andra delar av perspektivet som kan komma in i bilden, kan man säga. En annan fråga som kom upp, det var ju att skriva och bearbeta svåra saker. Och det här är klurigt. Alltså det kan vara otroligt välgörande att få skriva av sig. Jag har skrivit en bok med 500 sidor för att överhuvudtaget orka överleva, kan jag berätta för er. Jag tror inte jag kommer ge ut den. Men det är väldigt, väldigt välgörande, och ofta så får man själv ett perspektiv på händelser och saker som gör att man kan börja se det på ett annat sätt. Det kan till och med bli enorma aha-upplevelser. Så skrivandet renar och gör oss friska. Men vi kan ju fundera över hur bearbetar man. Alltså hur gör man rent generellt. Nu tänkte jag lämna över bollen till er. Så ni kan få skriva lite grann om det här. Hur ni gör när det är svåra saker. Hur skriver ni om det? Tora skriver, det som svar på förra, det här med perspektivet. Även jag har lyckats med en glidande övergång mellan två perspektiv och fått beröm av lektören. Det kan fungera under speciella förhållanden. Ja, jättespännande hörni. Egentligen skulle jag vilja att ni delade de bitarna med oss andra. För det är inte lätt. Det är absolut inte lätt, men det är strålande. Linda säger, välj en genre som bryter av mot de svåra. Byt berättarperspektiv i känsliga texter. Använd alter ego. Kloka ord. Jättekloka ord. Tora säger, jag har skrivit humoristiskt om det svåra. Och där kan jag hålla med dig, Tora, också. Jag har faktiskt gjort det. Jag har skrivit några noveller som har kommit in i antologier om svåra saker. Där jag då nästan har raljerat, liksom. Där jag istället för att ta på sig offerkappan, va? Förstår ni vad jag menar, så kan man skämta på ganska grovt sätt. Och det brukar funka. Och Ingrid säger, jag vet inte om det blir publicerat, men jag har valt ett alter ego. Tycker att det skapar mer distans än jag-form. Mm. Ja. Det finns ju, när det gäller perspektiv och när det gäller svåra saker, om vi nu knyter ihop dem lite grann, så kan man säga så att i alla fall har det varit så för mig, jag vet inte hur ni känner, men för mig har det varit så att ska jag skriva om svåra saker, då måste jag välja tredje perspektiv. Så att jag väljer att skriva utifrån ett alter ego eller någon annan. Så att jag får distans till det. Och visst, det distanserar, men att skriva jag-form kan bli fruktansvärt jobbet. Så ni som vill prova på det och inte har gjort det, så testa både och. Skriv en liten, mitt råd är skriv en liten bit. Och sen släpper ni och så skriver ni om perspektivet. Så kanske skriver jag får prova han, hon ett tag och se vad som händer. Mm. Och jag tänkte på det ni sa också, att ni har bytt i samma scen, så har ni bytt perspektiv. Kan det vara så, fundera på det, att ni då har valt ett mer allvetande perspektiv och att det har blivit succé? Det kan ni ju fundera över. Ska vi se här. Katrin säger, senast skrev jag en skräcknovell där jag använde mitt dåliga mående. Jättebra, för det är ju det som hjälper oss. Verkligen. Jag kan väl påstå att de allra flesta författare har väl plockar väl ständigt på olika sätt ur sitt eget liv och sin egen medvetande. Men man kan ju, alltså jag nästan varenda författare jag har intervjuat har sagt det, att det var grannen, eller det behöver inte vara jaget. Men det kan vara på distans, någon i närheten eller någon så. Och det är nästan alla mina böcker. Men just nu skriver jag en roman som handlar om misshandel. Och där finns liksom mängder i den som inte jag alls. Utan då gäller det bara att lyssna. Researchen är ju omfattande. Och
att låta andra berätta om eländet och ta till det som vi kan ta till. Men då kan man ju skriva, egentligen kan man ju där skriva i jag-form eftersom inte det är jag. Men även det kan bli jobbet, om ni förstår vad jag menar. Denna romanen, den sista, kan bli väldigt, som jag gör, alltså jag skulle, jag vet inte ens om jag hade orkat skriva den. För det handlar om så mycket misshandel, men det ska ju skrivas på ett lättsamt sätt. Va? Alltså, ja, det är en balansgång. Svåra saker, tuffa saker som ska vara intressanta för de som läser det. Det ska liksom bli, då får man göra det lite mer i spänningsgenren eller kriminalgenren eller lite så. Hänger ni med mig? Hoppas det i alla fall. Mm. Men man kan använda sitt eget, sina egna erfarenheter när vi skriver. Absolut. Och då blir ju skrivandet en terapeutisk del i det hela. Och jag har som sagt, jag har många, i många av mina romaner, för jag har skrivit många romaner som sakta men säkert kommer ut, så har jag jättemycket egna erfarenheter i romanen. Även om romanen är fiktiv, om ni förstår vad jag menar. Just nu håller jag på att redigera en roman som heter Elvira. Den bygger på en sann historia. Och det är alltså i dagsläget en 98-årig kvinna som har berättat den för mig. Vi har haft fantastiskt roligt den som gjorde den. Men det är tuff också. Så att det är liksom, ja men det är spännande, men man kan använda det där, hörni. Tora säger, jag använder min släkt i Hammarslag, ja. Så kan det vara. Och då menar du kanske för släktforskningen eller här för denna. För det kan jag både och. Då ska vi ta och lyfta upp. Så, ser ni? Då ska vi köra vidare. Vi ska prata lite grann om det här med att skriva knutet till släktforskning. Jag vet inte om alla här har släktforskat. Jag har släktforskat i många år. Jag har kommit ner till 1500-talet på en del av mina anor. Men tyvärr har jag inte släktforskat de sista åren. Men det är väldigt intressant för er som har ställt frågan. Och jag tror faktiskt att den som har bland annat frågat om det här inte är med idag. Jag tror, jag är inte säker på vem som har ställt frågan. Men jag är lite osäker på. Linda säger att jag har precis börjat. Ja, det är jättehäftigt. Alltså, jag har gått utbildningar i flera år fysiskt. Och här nere i Malmö, där våra trakter, där har vi både stads- och landsarkiv. Så vi har stadsarkivet i Malmö och landsarkivet i Lund. Jag har även varit uppe i, jag glömt vad den heter. Alltså där i Småland, där vi har ett stort arkiv, jättespännande på ett gammalt kloster. Och jag har tyckt det var hemskt roligt länge. Och vi hade då tillgång så att vi kunde åka iväg på söndagarna i Lund och någon vecka var vi i Malmö. Så att det var, och de hjälpte oss verkligen. De plockade alltså ut grejer som normalt sett man inte får här. Så det var väldigt roligt. Jag är fortfarande med i den föreningen. Även om jag inte har varit aktiv på många, många, många år. Nu har jag precis köpt på mig en ny programvara. Så jag tänkte så småningom. Och det är lite lättare för er som är lite sugna. Så kan jag säga att det är lite lättare nu. För nu kan man ta hem vissa sådana här filmer i datorn direkt om man vill. Men jag satt alltså på arkiven och forskade på den tiden. Vi ska se här. Tora säger, jag har inte släktforskat själv. Men andra har givit mig min stamtavla. Ja, det är jätteroligt. För jag har faktiskt gjort stamtavlor. Stora tjus. Jag köpte av en tjej som gjorde handmålade tavlor. Som jag sen handtextade. Och jag har gett både till min svärmor och till min mamma. Så att de har fått väldigt, väldigt många. Och i min mammas fall så blev det så många grenar så att stamtavlan räckte inte ens till. Utan jag fick lägga till och rita till. Men det är jätteroligt. Och de blir oftast väldigt uppskattat. Jag har en gren kvar och det är min mormors mor som är här från Svedala. Där jag är hemma och nu har jag forskat. Jätteroligt hörni. Så har ni inte provat så prova gärna. För det är faktiskt en kul grej.
Men då kan man ju fundera lite grann på det här med att skriva och göra släktforskningen intressant. Och jag skulle gärna vilja höra om någon, är det någon mer av er som har jobbat med det här eller som har tänkt göra det? Och i så fall, hur har ni tänkt? Skriv gärna. Jag kan ju prata vidare under tiden, så får vi se. Det här med att använda, alltså här finns två stycken vet jag som inte är med idag. Och som då förmodligen har fått förhinder. En har meddelat. Och det kan vara att den andra har glömt bort. Men de kanske tittar i efterhand. Och ni vet själva vem ni är. Och då vet jag att ni har använt en hel del av släktforskningen i ert skrivande. Och en av dessa personer har gett ut en bok, vet jag också. Där förmodligen en hel del av detta finns med. Och det är jättespännande. Nu ska vi se här, Katrin. Vi börjar med Linda här. Jag började släktforska kring årsskiftet. Man blir så nyfiken på alla personer som dyker upp och hur de levde. Jag kanske hittar på en fiktiv historia med dem som grund. Ja, och det är det som är så spännande, Linda. Alltså det är ju det vi kan göra, kan jag säga. Och jag blev så fascinerad. Jag måste bara berätta detta för er. För det var så fantastiskt. Jag var så fascinerad när jag studerade. Och vi släktforskade i många år alltså. Och vi var ett gäng, goda vänner också. Det hade väldigt roligt åt. Men det slutade med att jag var tvungen att åka runt på alla kyrkogårdar här i Skåne och liksom titta på gravar och så. Och så var det bland annat så att en anfader till på min mammas sida kunde jag inte hitta graven. Och mamma hade berättat att de hade en son som trillade ner från ett äpple eller päronträd och bröt nacken och dog. Som inte var så gammal. Och bara det i sig var ju en story. Och jag kände att okej, jag får ge upp. Jag hade annars hittat rätt mycket, men just den gravstenen hittade jag inte. Och så var jag tvungen att gå på toaletten. Och så gick jag bort bakom kyrkogården och låg där en toalett. Och när jag kommer bakom där så står det ett antal stenar som kyrkogårdsförvaltningen har tagit bort. Bland annat så står den stenen där och jag får syn på den. Och jag blev alldeles exalterad. Där är den! Där är stenen! Och med den här pojken som då inte var med kanske 10-12 år. Så jag ringde till min mamma och sa, jag har hittat stenen på den här anfallsen. Men den står här och den ska tydligen köras iväg och så. Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Så svarar min mamma alldeles så. Ja, vad hade du tänkt? Hade du tänkt ta hem den och sätta den i trädgården kanske? Och det var liksom. Och då insåg jag att nej, det var inte det jag ville. Så, men det var väldigt spännande och det finns väldigt många spännande historier. Men jag tror alla som vill göra det här också ska tänka på att göra, alltså bygga upp historierna då så att de blir fiktiva. Precis som du säger, Linda. Nu ska vi säga, Katrin säger att man kan skriva om personer eller om gården de har bott och följa den i generationer. Ja, det är jätteroligt. Och min morfar jobbade faktiskt i sin ungdom innan han jobbade med det han jobbade med sen. Bland annat på ett antal slott här i Skåne. Så de har jag också varit tittat på. Och många av mina andra anfäder har jobbat på slott. Jag har en som är mjölkerska på ett slott här nere. Och några som då var såklart drängar och pigor och så. Så det är himla kul faktiskt. Tora säger, mina ambitiösa släktingar har skrivit en tjock bok om fars släkt. En annan skrev en tunn bok om min farmors släkt som går ner till 900-talet. Wow, alltså vad häftigt. En norsk författare skrev en humoristisk bok om min morfars familj. Så det finns skrivsugna folk i hela släkten. Jack London skrev en obehaglig bok om min morfars far. Nej, jag blev nästan tagen nu, Tora. Så spännande. Wow. Och då undrade Linda, vad heter boken, Tora? Och sen skriver Tora, en forskare i Lund skrev en forskaravhandling om en annan gren av min farmors familj. Och sen skriver hon, menar du Jack Londons The Sea Wolf? Okej. Okay. Så det är en släkting till dig den handlar om, Tora. Nej, det här blir fantastiskt. Roligt, jättekul. Mycket, mycket spännande hör ni. Ja, jag har en hel del grejer som jag har
tagit mig i en av mina romaner. Som dels därför att jag har fått veta det, men också därför att det fanns personer vid den tiden som, ja, det var i början på seklet, så att det var lite spännande faktiskt. Mm. Så om ni vill jobba med det här, så är mitt tips att ni ska ju använda hantverkskunskapen i skrivandet. Det vill säga, tänk på dramaturgin. Ni vet, pucklarna, ni har säkert sett många olika bilder på dramaturgin. Det brukar vara en fisk och så. Att vi har liksom början, vi har mitten och vi har avslutet. Och det kan man se på lite olika sätt. Och tänk på gestaltningen. Så att ni, för det är lätt hänt när man skriver om släktforskning att det blir berättande. Och då blir det himla tråkigt. Det kan finnas lite kapitel som kan vara berättande. Det är helt okej. Bland annat har jag skrivit lite grann om hur det ser ut i Malmö på 20-talets tid. Och då kan det bli lite berättande och hur det ser ut i världen och lite kopplingar. Men att göra det, för att få det lite mer spännande, så i alla fall har jag ansträngt mig och valt det så att det blir två stycken som pratar och så berättar den ene om detta. Då blir det lite mer involverat i gestaltningen. Och så tänk på perspektivet när ni skriver. Mm. Ja, det är jättespännande. Nu ska vi se här. Nu skriver Tora till lite grann här. Varg Larsen är inte min förfader. Men hans obehagliga bror Döds Larsen är det. Okej. Yes, vad kul. Han brände min morbrors exemplar av Varg Larsen och fick ett raseriutbrott. Oj, Tora. Så spännande. Ja, men det är ju jätteroligt. Min morfar släktforskade också och han påstod att vi hade anfäder i Amerika som han la mycket tid på att försöka hitta. Men jag har inte hittat de anfäderna, så att det var väl ute i kanten någonstans. Okej, hörni, då lämnar vi den också. Nästa punkt. För det här går ju i bokstavsordning, så det blir ju inte sådär. Men nästa punkt som kom upp var punkten synopsis. Och jag tror att alla här vet vad en synopsis är. Men jag vill bara komplettera, för om någon är osäker, så är det ju att man gör någon form av bild. Och jag vill säga med en gång att jag har alltid en pytteliten synopsis i allt jag gör, även om det bara är en novell. Och då kan man säga att egentligen handlar det bara om tre rader. Början, mitten, slutet. Det räcker. Och det är ett levande dokument som man kan fylla på. Men vad säger ni andra? Jobbar ni med synopsis? Och nu ska jag under tiden som ni skriver, så ska jag se här vad som jag har fått. Jag har fått en kommentar från Ingrid här. Har precis läst en bok av Ranelid. Han gestaltar på ett märkligt sätt och gör långa beskrivningar av Malmö. För min del predikar han för mycket. Predikar är ordet. Tora. Jag måste säga, han är väldigt speciell. Jag träffade Björn Ranelid här i höstas på en föreläsning och pratade väldigt mycket med honom och frågade honom om han kunde ge mig lite tips från mina böcker. Och köpte faktiskt en hel hop av hans böcker, men jag har inte läst dem. Men han är ju otroligt speciell, och han använder ju ordet på ett ganska makalöst sätt, måste jag säga. De har lite klipp av han nu, så jag, när han ställde upp i någon sån här reklamhistoria. Ja, så kan det vara, hörni. Alla behöver inte tycka om alla, så, för vi har ju olika smak. Och jag kan säga från början, jag tyckte inte om hans, jag vet, jag läste någonting tidigare, men jag tyckte inte om. Men jag gillar honom nu, jag har träffat honom så mycket nu, så att jag måste säga att jag gillar honom. Och han sticker ju ut, men antingen tycker man nog om honom eller tycker man inte om, skulle jag tro. Hörni, vad säger ni om det här med synopsis? Jobbar ni med synopsis? Tora säger, jag har aldrig jobbat med synopsis innan, men jag började nu med den romanen jag skriver nu.
Vad tyckte du då, Tora? Vad tycker du? Tycker du det känns bra att prova och jobba med den? Linda säger, jag har också träffat och läst honom och jag gillar det. Ja, precis. Antingen tror jag man gör det eller så gör man det inte. Tora säger, jag känner honom från SFF. Han får alltid prata sist då han aldrig slutar. Det är ju lite så. Han håller tiden stenhårt om man ber honom. Så att det är, nu när jag träffade honom sist så höll han tiden exakt. Alltså. Ja, vad säger ni? Annika säger, jag skriver synopsis med alla scener i varje kapitel. Så allting i boken är helt klart innan jag börjar skriva. Men det hindrar inte att jag kommer på saker under skrivprocessen. Och där har du ju en verklig klo, Annika. Därför att det är ju så att en synopsis är ett levande dokument. Den är egentligen inte färdig förrän boken är klar. Så att en synopsis är ju egentligen bara ett stöd. Och jag har ju symboliserat det här som vi ser med ett skelett. Alltså man kan ju skapa skelettet. Och gör jag en fackbok så är hela skelettet klart i mitt fall. Gör jag en novell så är det bara väldigt, väldigt simpelt. Gör jag en roman så börjar jag ofta väldigt simpelt och sen börjar jag liksom kroka på kota för kota. Men det är för att jag vill ha, jag behöver det stödet. För sen jag kan skriva vilken scen som helst och då är det viktigt sen att kunna knyta ihop det rent. Men det är säkert en smaksak. Det finns de som aldrig skriver en synopsis. Linda säger, har inte börjat med synopsis, skrivit min roman om tvillingarna utan. Men känner att jag måste sätta ihop mig nu efteråt för att få ihop historien. Ja, det är det jag menar. Ni vinner tid, tror jag. Alltså, jag är ju effektivitetskonsult i botten och jag är liksom vän av ordningen. Att verkligen tänka effektivt. Och jag kan märka att det ger ett väldigt bra stöd. Men sen är ju som jag sa, synopsis är levande. Och jag kan berätta att när jag skrev min roman Mamma låt mig leva, som jag skrev i fjol, och som jag inte har börjat redigera än, då hade jag början, mitten, slutet och sen byggde jag på, byggde på, byggde på, visste precis vad som skulle hända och så. Och så kommer jag till slutet. Och då tog min karaktär överhanden. Och det har jag aldrig upplevt tidigare. Så min karaktär sa, nej det här går inte. Nej det går inte. Vi måste ta död på en först. Innan vi kan sluta. Så jag kunde inte sluta där jag hade tänkt sluta. Utan det fick bli ett annat slut. Så man ser liksom att det levande kan påverka. Så det är bra att ha en synopsis, absolut. Och det kan man ju ha på olika sätt. Det finns ju 2000 olika sätt att göra en synopsis på. Tora säger, jag har massor av lösryckta scener och var tvungen att skriva synopsis för att få en översikt. Precis. Många gånger kan man ju göra det under tiden man jobbar då, va? Och Ingrid säger, jag hade en synopsis. Men det är ju inte något levande dokument. För var jo, men det är ju därför det var levande. Förstår du väl, Ingrid? Den har ju gått ut genom dörren. Ja, Jesus, om det kan bli, hörni. Oj, vad härligt. Helena säger, jag tycker synopsis är bra. Jag tycker jag får en bra bild av vad jag vill få fram. Ja, så kan det vara. Vad säger ni andra? Ni är ju fler här. Vad säger du, Irina, du som skriver den här fantastiska sagan som jag håller på att jobba med? Har du en synopsis? Du kanske inte kan skriva nu samtidigt som du tittar, men annars så hittar du ju chatten där nere. Ja, hörni, det är spännande det där med synopsis. Men jag tycker det är som ett skelett. Och vad jag skulle vilja säga, det är att det är bra att ha ett skelett. För att då är det lättare att sätta på de andra bitarna så att det blir levande. Men man kan göra synopsis på många, många, många olika sätt. För de som inte har gjort det innan. Man kan ha gula lappar. När jag började skriva skönlitteratur. Det här har jag aldrig använt i facklitteraturen. Och den har jag ju skrivit sedan 80-talet. Men när jag började skriva skönlitteratur 2013. Ordentligt så att säga. Då gjorde jag en stor tavla. Och sen köpte jag såna här, inte bara gula lappar, utan lappar i olika färger. Jag hade gula, jag hade blå, jag hade orange och jag hade gröna.
Och så byggde jag upp en tidslinje och så satte jag dem så. Med bara korta noteringar. Så det blev min första stora synopsis. Och sen upptäckte jag ju att för mig då som är, jobbar med effektivitet så fladdrar ju de där lapparna med och åkte ju ner i golvet och jag fick ju liksom göra om det. Det funkar ju inte. Och när jag köpte mitt Scrivener-program så upptäckte jag, vilket ni ser på bilden här nere, att man kan göra väldigt smart synopsis i Scrivener. Och då blir det sådana här små kort. Och de här korten kan man sedan flytta runt. Eller att man flyttar runt liksom hela texten. Men det här kan man också göra i Word. Så jobba med Word eller liknande program som har disposition eller outline. Då kan ni gå in i outlinen och välja en eller två nivåer. Då får ni rubrikerna. Då kan man liksom, hänger ni med, man kan dra rubriker på olika sätt. Och ändra på det viset hela synopsisen också. Så det kan användas som synopsis, men i Scrivener gör man likadant, men där får man färdiga synopsis genom de här små lapparna så att säga som dyker upp. Sen kan man ju, som jag gjorde, jag gick från mina färgade lappar till Excel och jag har fortfarande Excel, jag älskar Excel, har ofta Excel där jag länkar in informationen. Och när jag gör en synopsis i Excel till exempel, och sen om jag har Excel där och så har jag Word där och så skriver jag kanske en text i Word. Om jag nu inte använder Scrivener. Så tar jag och länkar det dokumentet in i Excel. Och då vet jag att det blir som en digital innehållsförteckning. Så det är väldigt praktiskt. Så det är tips till er att ni kan testa det. Men för er som aldrig har testat en synopsis så tycker jag att ni ska börja med en väldigt, väldigt enkel synopsis. Börja med att tänka, var börjar min story? Det spelar ingen roll om det är en novell, en roman eller en faktbok. Var börjar den? Hur ser det ut i mitten? Och tänker vi på den dramatiska kurvan så är det ju där någonting händer, va? Behöver inte vara mitten, men lämpligen där någonstans. Vad händer där? Vad är det som gör att hela alltet, om det nu är en fiktiv story, alltså om det är en roman eller novell eller något, vad är det som gör att den svänger? Och hur ska jag sluta? Det räcker att ha de bitarna som grunden i skelettet. Så det är mitt tips till er. Jag läste Helenas och Irina, du svarar här ja och nej. Jag började med en så kallad plan och sen skriver jag en kort synopsis för varje kapitel. Kan man ju också göra. Det finns ju liksom inte rätt och fel. Men tänk så här, ni som undrar över detta, att synopsisen är den som ska hjälpa oss, skelettet i vår berättelse. Och det är ett levande dokument och det behöver inte gå ut genom dörren, Ingrid, utan det kan stanna kvar. Och mitt tips till er, och nu får ni ett effektivitetstips allihopa. När ni börjar skriva någonting så gör en egen mapp för dig. Och där lägger ni er synopsis också. Så om jag tittar på hur jag har byggt upp min dator när den fungerar, när allting fungerar, så har jag så att säga en mapp för mina böcker och sen ligger mina böcker där. Och sen i den har jag även en egen mapp för noveller, för de är inte så långa, så där stoppar jag liksom in alla novellerna och eventuella synopsis för dem. Men varje bok har en egen mapp. Och det är viktigt om man sen får för sig att man ska till exempel, nu ser ni inte, men jag har alltså en separat bandstation eller en separat station. Jag ska se om jag kan få fram den, det får jag nog inte. Ja, där gick kabeln. Så här stor tunga är den och jag har många små som ser ut som små cigarettetui. De här backupstationerna, numera backar jag i molnet, men jag backar alltid. Och då är det bra att man liksom har allt samlat så att det blir lätt att hitta tillbaka. Jag kan plocka ut alla mina de här små backupstationerna som jag har. Jag ska visa er. Jag har en så ser de ut. Där har jag en liten. Jag har massor med sådana. Och jag har alltid med mig dem när jag reser.
Därför att jag har ju ofta stora filmer och grejer jag håller på med och de får inte plats på datorn på samma sätt, utan då får jag backa ner. Och då har jag de här små med mig, de är inte större än en cigarettask ungefär. Och så kan jag snabbt backa. Och jag kan backa mellan dem. Så det viktiga är att ni tänker på det, att ni alltid har en säkerhet. Nu var det inte säkerhet, vi pratade om synopsis, men dock att ni får med den biten. Mm. Hör ni, det var lite grann om synopsis. Är det någon fler frågor och funderingar i det? Jag kanske ska backa lite med bandet också och ställa frågor till det vi har pratat om idag. Med perspektiv och med släktforskning och annat. Tora säger, jag har 3 datorer och kör externt. Och när du säger så, kör externt, och förmodar jag att du kan jobba mot molnet eller vad det nu är. Eller mot en extern hårddisk för de olika datorerna. Och det är ju jättebra. Numera är det så snitsigt så att man kan plocka ner, jag kan plocka ner böcker direkt i datorn, i telefonen om jag skulle vilja. Det går alltså att plocka ner direkt om jag vill här i. För att göra någon ändring tack vare att jag har molnet. Så det är ju en fördel. Å andra sidan så backar den inte mot min gamla dator då, för min gamla dator kan inte kommunicera med molnet på ett vettigt sätt. Så att, och jag har mer än en gammal dator, så att det är samma här, jag har många datorer men jag använder oftast bara den nya. Mm. Inga fler frågor där. Vi kan väl se om vi hinner en liten bit, och det var då det här att skriva om andra människor. Vad är det som gäller? Var det någon som frågar? Och då kan man ju säga så här att diskretion och integritet är jätteviktigt. Så frågan är ju då, vad får vi göra? Och vad finns det för tips? Och ni får jättegärna dela med er hur ni gör. Om ni ska skriva om andra människor, vad gör ni då? Under tiden som ni skriver så ska jag berätta lite grann om, och nu får jag en indikering här om att vi kommer att trilla ut om 10 minuter max. Så vi ska väl avrunda i tid. Man måste alltså tänka på det här med diskretionen. Det finns människor som kan bli fruktansvärt upprörda för någonting som någon annan tycker att ja, men det var ingenting. För vi har enormt olika upplevelseförmågor. Och det är vetenskapligt bevisat. Jag har kört väldigt, väldigt mycket utbildningar i konflikthantering under mitt liv. Och även i ledarskap. Och då kan man se riktigt in i andra människor. Och se lite grann hur de uppfattar saker och ting. Och den ena kan ha haft den ena katastrofen efter den andra i sitt liv och rycker på axlarna, tycker det var väl ingenting, medan den andra kan ha gråtit sig blodig för att en avlägsen släkting gick bort. Och vi kan liksom aldrig gå in och ifrågasätta, för det är upp till var och en och hur vi fungerar. Nu ska vi se här, Tora säger att jag har frågat, och det är väl ett bra sätt att fråga människor. Får jag lov att skriva det här? Katrin säger, skriv om. Slå ihop flera personer. Ändra kön, yrke och allt identifierbart. Och det är också ett kanonbra tips. Att pratar jag om en kvinna i en viss ålder, så kan jag göra det till en man i en helt annan ålder. Men helt annat yrke och så vidare. För det är ju ingen som vet. Och jag kan berätta för er att jag sitter ju lite grann i det dilemmat just nu. Jag har i min roman Elvira, som ju då bygger på en sann historia, och jag har frågat den här personen som jag skriver historien utifrån om jag får lov att ta med vissa saker, och jag låter den här personen, den här äldre damen, läsa, och vissa saker har hittat på, och då läser hon och säger, jo, visste du att det var så? Fast jag har hittat på allt det, bara fick det. Men jag märker nu att det kommer upp saker som handlar om
nära anhöriga i hennes krets. Och hon tycker nog att det är helt okej att jag skriver det. Men jag börjar känna att frågan är vad de tycker. Och då har jag döpt om dem, gjort det helt andra. Det är ingen som ska kunna hitta dem egentligen. Om inte man vet, det där är jag. Men det är inte lätt. Jag tänkte jag får väl be henne fråga att de andra får vara med. Så att det inte blir liv, för det blir det säkert. Vi ska se här. Annika säger, jag har inte skrivit om någon annan, men råkat använda ett namn som endast en person i Sverige heter. Ja, det tror jag att du har berättat om tidigare faktiskt. Det där har jag hört en gång. Kvinnans pappa ringde mig och berättade att han tänkte anmäla mig för förtal. I boken hade jag skrivit till att storyn var en fiktiv historia och personerna i sig var helt påhittade. Så han kom ingenstans. Men det var obehagligt. Och det förstår jag, Annika. Jag får rent ont i magen bara vid tanken. Men det är ju det som kan hända. Det jag har skrivit som är nästan bara kopplat till ja, hälften är levande människor. Det är inga obehagliga saker så, utan jag hoppas att de tycker att det är okej. Men det finns två personer som den här kvinnan mer eller mindre anklagar i sin story. Och det har jag skrivit in, men jag har ju gett de personerna helt andra namn. Så att, och jag tror att de personerna i sig är döda idag. Men det är ju lite grann som där du är inne nu, Annika, att det kan ju vara en anhörig som reagerar kring detta. Så det är väldigt, det är känsligt, hörni. Det är mycket känsligt. Irina säger, jag skriver om mina döttrar och min katt. De accepterar mitt skrivande. Ja, det är som jag har gjort. Jag har ju också haft med nära anhöriga i vissa roman. Och de har ju accepterat det. Men då har jag har faktiskt frågat alla ut mig in i den första romanen. Så att där kan det bli lite tjafs. Men det tänker jag inte bry mig om överhuvudtaget. Katrin säger använd hellre väldigt vanliga namn. Ja. Det är väl det man ska göra, att man ska använda sånt som alla andra. Jag menar Andersson och Johansson och Petersson och jag. Det är liksom använd så att inte någon kan hänga upp sig på det. Även om det är fiktivt. För det kan ju bli störande. Och som sagt, jag står själv inför detta dilemmat, så jag tycker det är hemskt jobbigt just nu när jag inte riktigt vet hur jag ska hantera det, men det problemet har jag inte bestämt mig för hur jag ska agera gentemot. Så det viktiga är ju att vi tänker till, kan vi göra det på ett annat sätt, kan vi ändra det här? Och det du säger här uppe, nu ska vi se här, nu tappar jag mina grejer, den hoppar här mellan, jag ber om ursäkt att det tar runt här, jag kan inte hjälpa det. Vi ska se här, jag hade här precis vad du sa, att byta namn, slå ihop flera, det var Katrin som sa det, ja. Att slå ihop personer, att ändra kön, yrke och identifierbara saker. En av mina tankar var faktiskt, för den här boken som jag håller på med nu och redigerar, den handlar om tre söner. Och då skulle man ju kunna göra det till tre döttrar egentligen. Men jag måste ta den diskussionen med tanten som har gett mig hela berättelsen. Så man får tänka lite grann utifrån vad kan jag göra och vad får vi göra. Och som jag sa, vi vet inte hur människor tar upp saker och ting. Det den ena kan tycka är helt okej, tycker den andra är fasansfullt. Så fundera lite grann på det. Hittar ni någonting annat som känns vettigt, så får ni väl tipsa varandra. Hörni, vi slutar där idag. Vi har fortfarande frågor kvar och jag har dessutom lite andra idéer om ni vill hänga med vidare. Så tänkte jag att vi kan köra igen på måndag. Så jag skickar ut en kallelse till er som vill vara med. Och det enda jag ber är, ni som av någon anledning inte kan, hör gärna av er till mig. Så är ni jättegulliga. Tills dess, ha det gott. Skriv och njut. Ha det riktigt bra.
Tack för idag. Hej med er. Hej.